Ni vet det där ibland när man skäms inför sin häst. Jag har börjat ge den här damen lite mer ansvar. Till exempel att nu får du hitta vägen hem. Ni vet, hästar hittar ju alltid vägen hem. Även om man var som man vill det eller inte. Men det har vi börjat göra medvetet. Och också när jag känner mig lite osäker på vägen så kan jag liksom släppa efter, så ser jag var hon går, så vet jag var stallet är. Det är precis som att de har samma känslighet som fåglar. Jag vet inte riktigt hur det fungerar, men de går alltid hem. Och det, hon tänker inte ens, utan det är bara helt automatiskt. Även om vi är 2 mil bort där hon aldrig har varit, så är det alltid 100% rätt var hon kommer ifrån. Kan någon förklara det för mig så be my guest i alla fall. Så kommer vi in i en sån här slingrig skog, inte på en sån här fin väg, utan in i skogen. Och så stannar hon och vägrar gå. Alltså vägrar hon. Bara säger att nej, vi kan inte gå här. Och jag säger, jo, det kan vi. Nej, kan vi inte. Och sen hör jag bara en stor jäkla rottweiler som kommer springande. Och som tur var så såg ju ägaren, och den lydde faktiskt. Men om vi hade kommit in där, hade vi varit döda. Typ, den såg ut att kunna äta mindre ponisar. Och sen en annan sak, det var för några dagar sedan så red vi ut också. Så gillar vi att utforska saker. Alltså jag släpper henne fri så får välja. Och så kom vi ju någonstans långt åt Tjotahejti. In i en skog. I såna här små slingriga skogsvägar. Så tänkte jag, ja. Vi bor liksom inte i Norrland, utan skogsdelarna här är ganska små. Så man kommer alltid ut någon gång. Okej, så vi är in där. Och så kommer vi till ett ställe där det delar sig. Och hon säger väldigt bestämt att där vill du inte gå. Jag bara, jo, det vill jag. Hon bara, nej, det vill inte det. Jo, okej, djup suck, säger hon. Jag ser på henne, hon tycker jag är dum. Men hon bara, ja, jag skyller själv. Och hur rättade ponnyn? Det var en stig där, men det är nog ingen som var över 1 meter som har gått där på åtminstone 40 år eller så, va? Så jag fick hoppa av. Vi kunde ju inte vända, för det var ju så smalt. Jättetätt med såna här små slygrejer och sånt. Så jag fick hoppa av henne och så gå framför henne och böja mig ner. Så lågt var det. Och så fick vi kliva över stockar samtidigt som vi hukade oss under andra stockar. Och så klättra över vattendrag. Alltså ni fattar, det var ju rent galet. Och det gick säkert en slingrig grej, för det tog evigheter. Och så vände jag mig om och tittade på ponnen. Hon bara tittade på mig med sån här min. Typ, I told you so. Jag bara, jo. Så jag, mer och mer så får vi lite att jag litar på henne när hon. Det är aldrig så att när vi är så här ute att många hästar kan ju tänka, åh, ni ska hem för nu är jag färdig. Det är inte så hon är, utan hon har faktiskt en sjuk jäkla koll på hundar som en del kan vara här, vägens beskaffenhet, jag vet inte hur, trots att hon aldrig har varit där. Hon är, det här är nog den absolut ultimata terrängkompisen man kan tänka sig. Och så sjukt säker på foten. Jag behöver liksom aldrig oroa mig. Peppa, peppa, ta i trä, måste man säga när man säger sånt, vet ni. Det är fantastiskt när man börjar utveckla ett litet samarbete sådär. Det är liksom, jag kan inte beskriva det, men det är så roligt när man har liksom, att man litar totalt på hästen, att man bara kan säga att, eller både hon och jag kan säga, nu sticker vi iväg i galopp. Och så gör vi det, och så vet jag att jag behöver inte hålla på och leta när underlaget blir dåligt eller parera, för hon styr liksom undan sånt själv, och hon föreslår inte saker som är dumma. Alltså hon är, hon borde ha modell fredspriset, eller nej, fredspriset. Ni fattar vad jag menar. Ett bra pris. Typ 1 kilo morötter. Och sen så, vi har ju rädsletränat ganska mycket. Men så hon är i princip inte rädd för någonting. I princip, det var länge sedan. Men får har vi upptäckt om hon är rädd för. Så då var det någon sån i stallet för ett tag sedan. Och då, när hon började bli rädd för dem, så började hon bli rädd för fler saker. Så att då fick vi bryta det. Så då körde vi liksom att där hon var rädd igår, gick jag före och la godis idag. Alltså innan jag skulle rida. Så att när hon gick dit nästa gång och sådär kollade, för hon har lärt sig att gå mot det, så hittar hon alltid godis. Det har gjort nu att hon letar så här, är det något jag kan bli rädd för? Är det något jag kan bli rädd för? Och det kan jag bli rädd för. Jag går dit och kollar om det är godis.
Skithäftigt. Och sen så har jag då haft, jag tycker inte om att ge godis i munnen eller i handen och sådär. Men jag har alltid godiset, jag lägger det på marken så att hon kan få det. Så jag har alltid en plastpåse. Hon ser när jag häller det på plastpåsen. Hon känner igen ljudet av plastpåsen. När vi, oavsett gångart eller tempo. Och där är hon liksom spänner sig, ni vet sådär, så att många kan då... Det är ofta så här att hästen spänner sig för den frågan, är det farligt? Och så svarar du med att spänna ännu mer, och hästen, det tar då hästen som en bekräftelse på att det är farligt. Men vad jag då av misstag kom på, det var att när hon hamnar i det läget så bara prasslar jag plutte lite med plastpåsen som jag har i fickan. Och då, det lilla ljudet har ju hon liksom vet att när det kommer så kommer det godis sen. Nu får hon inte det då ute, men hon kommer ihåg det. Jag utnyttjar ju inte det mer när det behövs. Hon rör ett öra och det bryter det där, ni vet det där spända läget som hästar kan få när de öronen är liksom klistrade framåt i nacken och de, halsen är styv och ögonen är stora. Ni vet det där man vet att det slutar aldrig bra. Så bara ett litet prassel. Så bara ja, så kör jag, hon slappnar av. Hon verkar nästan tacksam. Det är precis som att hon behöver hjälp. Hon vill inte vara där, för hon blir tacksam när hon slipper ur det där tillståndet. Men hon kan inte riktigt själv. Ja, nu är hon ju inte... Alltså, jag får henne att låta som ett besvärligt monster. Det är hon inte, hon är fantastisk. Men det lilla där är. Så det är ju faktiskt en bra grej. Träna in att prassel följs av godis. Kan man ju vara som jag, att jag ger aldrig godis i handen. Jag häller det på marken. Det får man göra hur man vill. Men det är inte själva det som är grejen. Ja, det är liksom... Idag är det september. Och varje dag så tror jag att nu blir det den sista bra dagen. Men det kommer ju fler och fler hela tiden. Jag blir liksom helt salig. Det är ju fantastiskt. Det är som att leva i en dröm. Jag blir liksom bara lycklig. Tänkte jag få passa på och rida så mycket man kan. Nu på hösten börjar vägarna bli lite mjuka. I sommar har man ju bara kunnat skritta på grusvägarna och stött som asfalt. Nu är de ju lite regniga men lite mjukare. Så då är jag tycker att hösten är bästa tiden om man vill lägga mil i benen på dem. På ett skonsamt vis. Så att jag passar på med det nu. Nej. Det var väl det hela. Ha det bra.